jag tänkte jag ska göra det sen ju. Nej, det är min katt. Oj då. Ups. Oj, hej. Ska vi gå in och säga hej lite? Lite McCaffey! Yay! Jag ska bara sätta på mig något annat. Slinka till mig. Ooh, nice! Hör du låten? Ja. Känner du igen den? Powerwalk. Ja, yeah, och fina vädret. Vilken jacka ska jag ha? Det är nu man kan ha lite tunnare jacka, eller hur? Ja. Spännande. Jag tar mina Converse. Kanske inte är så... Inte det. Ergonomiskt. Oj, min mössa ramlade på golvet. Nu gick du upp idag. Oj, jag gick upp när Micke gick ut. Är det sant? Jag var sex i morse. Är det sant? Blev jag chockad? Ja, jag bara, jag kan inte sova så jag får redigera lite. Eller hur? Så, ja, nu är redigeringen färdig. Det är bara du som ska ha låtarna. Va? Du som ska godkänna låtarna. Mm. Men jag vill ha den som jag skrev nu, du vet den. Ja, precis. Yes, när man är vegan, eller ja. Nej, men när man tänker i hälsans tecken så ska man ju tänka på så mycket som möjligt. Så ska man ju även gå ut och röra på sig. Så vi tänkte göra det nu, ut i det fina vädret. Yes, så ska vi slänga soporna som igår. Jag sorterar ju, om ni ser, ni får hänga med ner. Hård plast. Och sen porslin. Det är väl färgat glas. Finns inte. Nej, det finns inte här. Men det är väl färgat. Eller? Alltså det är ju, då får vi åka till återvinningen. Den stora återvinningen. Jag tror att det är det. Vi får googla fram. Det skulle funnits typ så. Sprit. Ja, precis. Hänger ni med? Vilken promenad ska vi gå mot Paul på? Ja, det gör vi. Åh, jag är så klumpig. Nej. Alltså, shit. Tur att jag hade skalet då. Åh, klumpiga jag. Ja. Livet går vidare. Hit då, eller? Ja. Oj. Nu är vi närmare oss Paul på skog. Där jag går för att skapa lugn i min själ. Men jag älskar att gå dit. Det är väldigt nära. Och sen helt plötsligt bara kommer man till havet. Jag älskar Helsingborg. Sundets pärla. Häng med. Kolla, fina blåa himlen. Nu ska vi in till skogen här och ta en ljuvlig promenad. Smaka på det blommar här. Det går fort. Snart går den här på riktigt. Hej, jag är helt tom på idéer nu. Alltså. Nej. Men vad ska vi snacka om? Alltså, har ni några idéer så skriv i kommentarerna. För att det här var kul. Liksom. Nu har jag inte så mycket idéer här. Men vi ska köpa ett block, jag och Madde. Där vi ska skriva alla våra idéer. Så att vi liksom samlar dem. Så att man inte glömmer dem. Det vore väl rätt så bra. Ja. Nu blir det lite kyligt här i. Ja. Jag hör fågelkvitter i skogen. Stilla. Stilla prata nu. 1, 2, 3 nu. Hör ni fåglarna? Ja. Promenerar. Vi kan se om promenerar lite. Ja, nu kör hon live-video här på Instagram.
vegansidan. Snart till vloggen. Hej då! Vi ses snart. Oj, vad ostadigt. Gör du? Jag kan inte. Det var jätteskitigt. Så det är jaha. Jag är inte varm. Ja, jag blev också där nu. Vi ses snart igen. Hej då. Tack för att ni tittade. Nu är vi på väg hem. Nu har vi vänt. Törstiga och varma. Hej då. Jag köpte lite dricka här. Nyttigt och bra. Ja, men jag blev så yr när jag snurrade runt där borta i skogen så jag måste få ut en socker. Okej. Skål. Skål. Fylls vi åt. Men det har varit en jättetrevlig promenad i alla fall. Fylld med massa D-vitamin. Och vi tänkte säga hej då. Ha det bra. Tillsammans.